Kan tänka mig att varva ner sig direkt efter en sån urladdning är kanske inte alltid det lättaste. Ja, det, men du, jag är grymt glad att du är här och jag är en stor fan av din musik. Det är ju också så när man läser recensioner, så jag vet inte hur lätt det är att förhålla sig till alla de där orden. Superlativen har ju bara haglat på något sätt. Man är mest glad och tacksam. Ja. Och typ, ja men nypa sig lite grann i armen. Ja. Också, tror jag. Men det går ju också, tycker jag, att skilja lite grann att du kanske har tagit lite andra steg. Du har ju tidigare varit ganska lite poetisk och skrivit lite metaforer och sådär tidigare. Nu är det mer rakt på sak, känns det som, tycker jag i alla fall, textmässigt. Jo. Stämmer det? Jo, eller? Men det, överlag så är det mer åt det hållet. Jag har velat, med den här plattan så vill jag bara göra om allting. Skriva om alla regler. Och det var en av grejerna som jag kände var dags, var viktigt att vara. Var kommunikativ på ett direktare sätt. Finns det liksom på något sätt trygghetsskäl, kanske ibland lätta risk att man fastnar i någonting som man tycker själv fungerar och så utmanar man sig inte själv så mycket? Exakt. Liksom. Nej, men det är livsfarligt. Om man ska vara en kreativ person och utvecklas, så är det man får inte lov att göra det. Man måste sätta upp, eller jag måste i alla fall, sätta upp regler som gör att jag måste ta mig åt ett annat håll. Du har valt att sjunga på svenska och till min stora glädje så klingar ju skånskan ordentligt också. Du har sagt någon gång eller sjunger att av alla helveten på jorden vill jag inte komma någon annanstans ifrån. Det sjunger du om Malmö. Vad är din relation till Malmö? Du bor ju här uppe. Men jag är bor det... här uppe. Ja. Nej, men Malmö har ju liksom, det är ju... Malmö har ju präglat mig. Malmö är ju... Där bodde jag mina första 20 år. Och jag... Som man gör med sina hemstäder, man hatar dem lite grann, men man älskar dem ju på djupet mer. Nu tycker jag det är liksom något av det bästa som finns är att hälsa på i Malmö. Att åka hem och min familj är där och massor med vänner. Så det... Men det är det det är, så att säga. Du är inte sugen på att flytta tillbaka och så, eller? Vet man inte. Nej. Kanske. Inte nu i alla fall. Inte nu. Nej. Men du, jag hade familjen Johan här för några månader sedan. Han var med Så mycket bättre. Vi pratade en del om det här med, dels sjunger ju på svenska, men han klingar ju också skånska. Det finns ju en del fantastiskt svenska artister som inte är rädda för att bjuda på dialekten. Och vi har Peps och vi har Bob Hund och det finns ju en hel del andra. Och jag vet inte riktigt om det är kontroversiellt längre, om det ens har varit det. Men vad får du för reaktioner? Nej, men kontroversiellt, jag vet inte om det har varit det, men de reaktioner jag brukar få är att folk inte hör vad jag säger. Eller hör vad jag sjunger. Inte vad jag säger heller för den delen. Men det är väl det enda som brukar vara problematiskt för mig i den bemärkelsen. Men samtidigt är det väl så att de flesta är väl överens om att det ger ju min röst och min musik en det är liksom en extra krydda. En viktig beståndsdel. Nu är du mitt uppe i ditt egna skivsläpp såklart, ni ska ut och spela sådär. Men jag vet också att du är en kvinnlig artist som du tycker mycket om och som du jobbar med nu, det är Till Tio. Ja. Som på något Precis. Sätt, hon har ju en speciell plats på den svenska musikscenen tycker jag i alla fall. Verkligen. Hur kommer det sig att du har dragits till henne och att ni har börjat jobba? Nej, vi har väl liksom hållit koll på varandra, eller hon höll lite koll på mig i början när jag kom. Och sa någonting sa något snällt i någon tidning och sådär. Så då la jag ju märke till det. Och sen har vi träffats längs vägen och nu så skriver vi tillsammans på hennes nästa skiva. Vi är några stycken som gör det, men jag är djupt involverad i den. Men då är min fråga, är det svenska texter eller är det engelska texter? Det är svenska texter. Ja, okej. Okay. Ja, för då är det ju, annars kan man tänka om det hade varit ett annat språk. Att, varit en utmaning på det sättet. Men vad roligt, det ser vi fram emot det samarbetet också. Men du ska ut på turné nu såklart, med plattan. När är det premiär? Premiären var för 2 veckor sedan i Uppsala. Nästa gig är i Göteborg och sen är det Lund och Stockholm. Jag tror att både Göteborg och Stockholm är typ utsålda. Oh. Så det är skönt. Kul. Lund kom. Lund. Mm. Det kommer nog bli utsålt det också, tror jag. Men också Oslo-Köpenhamn. Oslo-Köpenhamn, ja. Precis. Kul, Jonathan. Och stort grattis till framgången redan nu med nya plattan. Och kul att du samarbetar med Tio. Mm. Hoppas att du inte är för trött efter att ha gått upp i Arla morgonstund. Men det var kul att ha det här i alla fall. Tack så mycket. Det var verkligen trevligt. Hälsa och tacka bandet också. Det ska jag göra. Tack.